alternativ i Timo då. Kommer han att ta hand om ledningen? Den kommer Wallen. Då kommer nästa sida vid sida. Men det är Timo som upp i ledningen. Nu blir mål och kombi. Och Wallen då bakom. Och då vet vi att han har fattat i spår. Och då blir det ungefär det fight att stå där. Norske taget der, det Vigdis Eriksen på han, dreier Jesu Jakobasa inn foran Bayern, ja da, blant Basta-førerne så går han på Vigdis Eriksen og begynner Vigdis Eriksen, det Vigdis svarer opp igjen, ja, da går Jessica Isak skriver. Och så kommer kadetten och så kommer Svedberg och kommer de komma upp i ledningen då. Det gör kadett Håkan Normannen upp i ledningen och så kommer Svedberg upp i sitt bort och så har vi
Jäkter, vi lovar att snabba och gå förbi där. Och så har det hänt om det är sant. Här gick ut för går inte. Där är Kile på Nygård. Nygård har alternativet. Kile mister mycket fart och har Oslestad. Jan-Olof Kile, Oslestad Nygård som förare slåss sig mellan bakken där. Timan stopper nesten opp på vei inn i alternativet, men kommer seg ut igjen på han foran Jan-Olof Kile. Kommer seg inn foran på rettjummet. Det en trio der, det de vi sannsynligvis får til en A-finale. Jan-Olof, du kom med den. Nei, ja, det er Jan-Olof skal inn også. Jan-Olof må passe seg for Martin Nygaard. Og Åsvestad. Nei, det slåss bare seg mellom de to samkjørerne. Jan-Olof er på den ferdig med å slås Nygaard og Åsvestad. Det er med å slås langt på vei inn i depoen, nesten i to kampene der på. Og så Kevin da, som har problem med sin bil, men kolla Norrbangen, han bare inn på attraktivet. Og han leker med dem nesten. Jækler med låna, hvilket tryck han har. Og ballen.